Respawning. Titta. Vad fort det gick. Jaha, nu har det hänt grejer. Den trodde att det var virus. Titta, här har jag varit. Vi som har kämpat för att komma hit så kommer det. Kan jag få, vänta. Jag har ett problem. Jag har ingen ljud. Nu, så. Nu är jag redo. Nej, vänta, det är jag inte. Vänta. Jag har ju avinstallerat spelet en gång. Allting är fucked. Nu är jag redo. Ja, nu är du som är ledaren. Nej. Nu har ni kört mer än mig. 1, 2, 3. Det blir inte lättare av att du kom in nu. Jo då. 1, 2, 3. Eller, det var planerat. Nej! Kan någon dra upp mig? Nej, vänta. Kan vi... Så. Jag försöker stå still här, ja. Ja, så. Ja. Så drar du upp. Vi får inte plats här. Kom, Jette, kom. Så. Och så ska vi se. Tack. Så, ja. Oh. Är ni beredd? 1, 2, 3. Ja, det är lugnt. Vad är det för steg här? Jaha. Är det någon maskin? Nej. Är det här rekord för er, eller? Ja. Mm. Mm. För dagen. Oh, det här. Hur gjorde vi det? Vi sprang när den vände bortåt. Ja, så var det, ja. Inte nu. Nästa. Nästa springer vi. Och hoppar över den. Bra. Easy. Och här var det lite risk för att vi studsar, men jag tror vi kan hoppa upp dit. Ja, utan att studsa. Ja, ingen studs då. 1, 2, 3. Okej. Nu kör vi dubbelstuds. Vi kör dubbelstuds. Okej. Okay. Hopp upp till den där kuben. 1, 2, 3. Här. En person håller i. Nu åker vi. Jag kan inte släppa, va? Nej, du får inte släppa. Jag håller i. Fan, tänk om jag råkar släppa. Det här var ju sketchigare än det var sist, känns det som. Det var inte lika många då. Kan man gunga? Och nu har inte vi kommit längre, för skopan körde ju av bilen. Ja, instantly här. Ska jag köra bilen? Som en host kanske? Om det var lag eller något. Släpp då. Aldrig. Släpp nu. Okej. Okay. Gå inte in i bilen. Ska jag gå in först? Ja, sätt dig du. Den gasar inte av sig själv, va? Nej. Oh. Julen är inte jätte nice. Nu kommer jag vara tyst. Jag backar det jag pratar. Han har push to talk på backen. Är du seriös? Jag har alltid push to talk. Och då råkar man back där. Jag kan inte säga något. Kör då! Nu kör jag. Nu är sladdrig. Och det kommer ett hopp här. Och så... Här körde jag rätt fram. Nej, det var här jag flög ut. Exakt så där gjorde jag. Exakt så gjorde jag. Kan vi hoppa ur den här bilen, eller? Jag tror vi måste sitta här, va? Hallå. Nej! Hallå. Hallå. Hey. Läget. Hoppa, bra. Överlevde ni idag eller? Ja, nej. Vad fan. Mm. Jag kan inte prata. Alltså. Jag tycker du ska börja köra så här i Formel 1 också. Nu är det Uncharted här. Ja, nu är det nytt för alla.
Chilla, chilla nu. Jag, men där kan man ju ta tag i. Jag är så rädd att ni bara... Man klättrar på... Ja, oh, man ska klättra över en sån. Men kan man sitta... Kan man? Oh. Det där går inte. Vänder den. Ska man inte bara hoppa då, tror jag. Nu vet vi hur den... Det är inte galler man kan hålla i, tror jag. Tror du inte? Nej. Då ramlar vi ner. Så vi ska stå på den, följa med den, och hoppa. Ja. Ja, då åker vi ett, två, tre. Oj, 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 oj. När kan vi hoppa? Nu, nu kan vi. Oj, jävlar i sketch. Jaha. Vad är det här då? Nu ska vi upp. Ska vi upp? Oj. Ett, två, tre. Jag kommer inte vara. Kommer väl en till här då? Jaha. Oj, oj, nej. Jag har inte! Nej! Satan. Ta den genväg. Kan någon dra upp mig eller? Ja, vi försöker, men ni drar i varandra. Ja. Skopan pöll. Tack. Okej, okay, inget sånt. Nu kommer den här. Inte upp på kanterna. Hur är det? Jaha, 380 bara. Var vi inte på 400 då? Vi väntar ett tag, vänta ett tag, vänta ett tag. Man kan ju gå här då. Nej. Våga vägra. Ja. Dra ner, Jonte för fan. Det här, det var Gurra. Ett, hoppa. Två, tre. Bra, bra. Vad har vi här då? Okej. Okay. Mm. Jag ser inga problem. Två, tre. Ett, två, tre. Ett, två, tre. Vilka stream? Två, tre. Min dator pallar inte. Kan någon annan sätta igång stream? Jag drar på. Jag är så rädd att golvet ska gå sönder någonstans dit vi hoppar. Man måste vara snabb liksom. En platå som bara faller ihop. Ja, det kommer ju komma. Ja. Fy fan, ser ni den här snurrgrejen alltså? Fy fan. Ett, två, tre. Vad fan gör ni? Vi följer kommando. Streamen på. Ja. Ett, två, tre. Ja, du är där. Ett, två, tre. Ett, två, tre. Ett, två, tre. Nej, hur räknar du inte? Jag ett, två, tre. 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 Stopp! Stopp. Nu vill jag scouta vad fan vi är på väg. Är vi upp på den där stenen? Ja, skulle upp dit igen. Ja, och så hoppar vi på nu. Ett, två, tre. Bra, bra, bra. Fint. Oh my lord. Tar man allt i ett spring här då? Ja, det gör vi. Ja. Ser ut som det, va? Okej. Okay. Ett, två, tre. Och hoppa direkt bara. Vänta, nästa. Jalla! Jalla! En knapp här. Ja. Oh. Det går på tid här. Gå på tid. Eller va? Det låter som det går på tid. Ja, det låter som det går på tid. Du måste hoppa i synk. Ta för lång tid. Ja, hoppa. Inte klättra. Nej. Det går garanterat på tid. Nej. Easy. Shit, ja. Okej, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Och en hiss. Hiss. Hiss ska upp. 1, 2, 3. Nej. Hur fan. Vi har teambuilding. Mm. Ja. Kolla, achievement. Achievement. Det kommer hända något här. Mm. Nej, det vill jag simma? Inte. Jävlar vad du kan simma, Jonte. Men fucking Sebbe! Vad ska vi då? Kan vi andas länge? Jaha. Ja. Ja, det var jävlar vilket hinder. Ja. Vänta på att det kommer eld från väggen. Fast man kan ju inte dö så. Man kan bara ramla ner, eller? Jag vet inte. De kommer säkert introducera något sånt också. Mm. Vad händer om en går snart av? Snart 500. Du, jag, vi ska inte testa det. Okej, okay, jag går. Ja, måste springa samman. Åh oh, nej, nu är det knappar igen. Knappar. Ja, jag står på den här så får ni ta den andra. Jag tror vi måste springa dit, va? Ja, sen då? Visar någon till. Upp! Ja, visar ännu mer. Längst upp. 1, 2, 3. Ja, just det, vi kanske ska sikta på samma också. Tack. Då siktar vi på... Inte mitten. Höger. Vänster. Höger. Vi har ju en här uppe. Ja, men vi måste ju ta oss till den också. 1, 2, 3. Okej. Längst fram. 1, 2, 3. Oh! Oj! Vad du flyger. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oh. Spring. Jag är på fel sida stängslet. Hörni, jag är på fel sida. Okej. Vad gör du där? Så. Okej, vänta. Är ni med? Vi tar den efter nästa. Nu. Kan vi inte bara hoppa ner här eller? Ska vi hoppa vänster? 1, 2, 3. Åh! Vad fan? Faller rakt ner. Rush! Går det på tid? Rush! Oj. Nej! Jaha, det var så. Okej, okay. 1, 2, 3. Se vart vi ska. Ska vi hoppa över till den som kommer eller? Mm. Ja. 1, 2, 3. Okej, nu ska vi hoppa laser här. Jo. Och så hoppar vi över va? 1, 2, 3. Där. Den där når vi inte va? Jo. 1, 2, 3. Fel sida stolpen. Stolpen. Går den igenom saker eller kan ni hamna på fel och det blir jobbigt eller? 1, 2, 3. Jag tror att den klipper igenom saker. Mm. Ja. Ja, men helvete. 1, 2, 3. Man ser ju inget för att det är så många. Nej. Män.
2 3 Åh jävlar. Ja. 1 2 3 Vad är det här för vatten? Vatten, jag vill inte veta. Ja. Det där behöver vi komma ihåg så att vi inte råkar simma ner och ramla ner det. För det kommer ju ske annars. Ja. Springer och hoppar. Ja, 1 2 3 Bra. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 Ja, men här då. Här är det bara ett. Ja, 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 Pinnarna blir smalare och smalare. Ett till höger, va? 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 Kan man inte göra något här? Nej. 1 2 3 Håll inte på att latcha här nu. I högt upp. Tog in den. Vad dåligt. Oj. Där är du sprint. Ja, inte ner här då. Nej. Eller? Vi måste väl ner. Kan vi gå runt och kolla lite? Jag tror att det är en fälla, ja. Ja, här ska vi gå. Där, ja. Ja. 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 Det är bara springa, jag behöver inte hoppa ens. Var vi inte? Va? Vad är det här? Är det här andra vägen? Och alla står i lådan. Kan vi gå på vänster? Vi ska, förbi, vi ska nog gå på utsidan. Vi kan gå på utsidan. Det var bara liksom som man fick se. Din, ja. Oj. Okej, 1, 2, 3 Ska vi inte hoppa dit, eller? Men den första här är ju inte den kan som... Kan en person testa och så ner. Står alla andra kvar? Kan en simma? Eller ska jag? Ja, okej. Okay. Jag testar det här. Nej, här kommer vi inte göra runt. Nej, fuck det här. I don't wanna. Om en simma ner då? Ja, testa att simma den då. Vad ser du där nere? Kom lite närmare. Så. Ja, titta. Jo, men det är ett hål här. Hoppa ner. Vi skadar det. Ja. Okej. Men in. Det finns också upp till vänster här. Okej. Fel. Så vart ska vi? Men vi kan tillbaka. Paniken. Tillbaka. Och så höger. Här borta kunde man också. Springa i vattnet. Jag kan inte andas. Här kan vi också väka av. Ja. Gå upp här då. Här kan vi också gå upp här. Nej. Det var vänster. Upp vänster här. Här vänster. Är det mörk? Ja, det blir det mörkare. Jag vill ha luft. Nu. Här måste vi simma upp. Nu. Jag höll andan hela tiden.
pil hit. Okej, okay. 1, 2, 3. Jaha. Sprintar vi också, eller? Mm. 1, 2, 3. Jaha, här var det fysik. Ja, ja. Den där litar inte jag på. Kan vi gå åt höger? Va? Det kan ju vara en orm i busken här. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3. Jaha. Då ska vi ducka. Hur kan man göra det ens? Nu förstår jag inte. Då ska man hoppa runt. Kan man göra det ens? En person, om alla står här och så hoppar jag ner. Och ni står jättenära. Ja. Yeah. Oh. Oh, nej! Nej. Det är bara jag här uppe nu. Och jag tappar greppet. Sikta på vägen. Sikta här. Oh, jävlar, det är ingen fall damage för det antar jag. Nej. Varför shit. Ramlar alla ner? Utom jag. Oh, ja, fuck. Jag dack. Ja. Det var ju inte tänkt, men... 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hoppa bara. 1, 2, 3. 3. 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. Oj, vilken överraskning. Det gick ju bra. Okej. Okay. 1, 2, 3. Nej. Här har vi inte varit. Det är bilvägen, va? Ja, nej. Det var ju jättelänge sedan. Är det liksom ramla ner, är det liksom game over då? Eller ja, bara... ramlar vi hela vägen ner så är det hela vägen game over. Ska vi hoppa resten och hoppa ner? Bara för skojs skull. Nej. Nej. Nej, okej. Okay. Vi fortsätter alltså. Åh, oh, nej. Min frisyr då? De var inte sugna. Åh. Oh. Ja, ja. Vi tappade fan 100 meter, 200 meter. Ja, vi var väl på 500 typ. Ja, för fan. Surt. Kan vi komma hela vägen ner, eller? Ja. Kul. Ja. 1, 2, 3. Oh, framåt. Oväntat. Nej. Jag hängde inte med. Du får dra upp mig. Nej, jag hängde inte med. Ni får dra upp mig. Oh nej, oh nej, oh nej. Nej, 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 nej. Hängde inte med, du får dra upp oss. Nu kommer den. Och direkt upp. Nej! Nu kommer den. Här är vi säkra. Vi kan hoppa direkt. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Då är vi här igen. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Stopp. 1, 2, 3. Det var synkat. Okej, okay, så vi
kör vänster och så hoppar vi över och sen går vi vänster igen. Ja, okej. Okay. Mm. Jag gick höger. Ja, jag med. Ett. Eller vi tar nästa. 1, 2, 3. Och så över. Och så vänster nu. 1, 2, 3. Synkroniserat. Och så springer vi. Man kan hoppa liksom på... Nej, men vad? Går inte hela vägen in. Nej. Om man sprintar så kommer man också ganska bra. Att ens bara blinka, det är lugnt. Fan, vad snabba vi är. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vi hade bara tur med simningen, skulle jag säga. Nej, vi visste inte vart vi simmade. Ja, men nu vet vi. Okej. Okay. Jag är sugen att gå in i ett hål. Ja. Bra att titta ner för att dyka, eller? Ja. Mm. Vad var det här för roligt då? Vad är det här när jag satt och spelar hela tiden? 1, 2, 3. Jaha, måste alla hoppa samtidigt? Ja, men vi sitter ihop. Jaha, oj, nu är skopan på att hoppa av här. Det såg roligt ut det här. $4. Inget är så svagt som den svagaste länken. Ja, det är öppet, det är öppet, det är öppet. Ja, det är öppet, det är öppet, det är öppet. Det är öppet. Ja. Oj. Åh, ni bara hoppar, jaha. Ska man klättra? Jag ligger lite efter här. Stå där! Nästa. Ett. Nej. Två. Ja, nu. Nu. Tre. Släpp då! Klättrade. Här kunde vi chilla faktiskt. Träffa inte av den där nu. Så. Uff. 1, 2, 3 direkt. Här har vi varit, Emil. Vi ramlade ner flera hundra meter. Oj. 1, 2, 3. Enkelt. Oj, det där är en laserbeam. Åh, en jävla gamerschema ju. 1, 2, 3. Vad är det där pull då? Man kan pulla varann. Aha. Om någon har ramlat ner. Ja, ah, just. Här tar vi det här hålet. Avstigning. 3. Oh, det här. Bara gå på led. Grön på ramlavan. 1, 2, 3. Jag ser inte mig själv så. 1, 2, 3. Men man ska ju säkert kunna hoppa in i taget där ju. Killa, killa. 1, 2, 3. Men om en ramlar ner måste väl de tre andra hålla kvar där? 1, 2, 3. Det är väl lite viktbaserat, ett, va? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nej! 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Är det där checkpoint eller? Nej. Finns inga. Nej. Finns inga checkpoint. Nej, hur gör man när man avslutar då? Ja, då kommer man till toppen. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hur långt är det då? 1, 2, 3.
15 meter. Du ser uppe till vänster där. Ett, så är vi, två, vi är på pricken. Tre. Jaha, oj. Och sträcket är hela vägen upp. Ett, om det var 2000 meter. Ja, man ser 3000 meter. Ja, och så kör vi. Tänk. Jag har ju overlayen precis där. Jag har inte sett det där sträcket. Mm. Kan man smyga? Oh. Oh, ja, vad sa ni? Är det 3000 meter? Ja, säkert. Jag har sett på Discord när de är, eller på TikTok, då är de ju på 2,5. Mm-hmm. Då har de ju klättrat ur helvetet i alla fall. Det här, vi är... börjar ni i helvetet. Ja. Klättrar upp mot vi började himlen. Där nere. Mm. Oj. Man kan köra med lava också. Ja. Som stiger. Det är stressigt. Man kan köra med checkpoints också. Egentligen, det sparas ju nu. Vi kan ladda ett spel nästa gång. Nu ska vi simma. Nu är det vänster först. Jaha, det vet ni alltså. Ja, jag var ju här nyss. Och sen har är det nå... höger. Har ni något liv här eller? Mm. Ja. Sen är det höger här. Är väl uppe, ja. Skärmen. Och så höger här. Ja. Det här kommer inte jag ihåg. Åh, oh, vad snyggt. Oj, hur fan ska man hitta det där? Vilket jävligt minne. Ett, två, tre. Oh my god, men, grabbarna backar. Göran ska vi ta fartan. Ja, oj. Det gjorde vi förra gången. Ett, två, tre. Ett, två, tre. Ett, två, tre. Ett, två, tre. Nu, hit har vi inte kommit. Nu. 579 meter. Det går inte ens crouch över van. Vad gör man här då? Men vänta, kan man inte ta tag i kanten där uppe? Jag tror inte det. Men hur? Croucha. Det går inte. Jag kan inte göra det. Jag tänker typ... Nej. Men nej, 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 nej. Jag går till land. Ja, varsin sida. Vänta, kan ni stå här tre stycken på land bara så kan jag få experimentera. Jag undrar om det är att man ska liksom stå här och ska man ramla ner och ta tag. Liksom sådär. Ja, så kanske det är. Fast du kan ju inte klättra åt sidan. Men då behöver ni vara här ute. Oh, nej. Jag testar. Ni behöver vara nära. Nej. Nu blir det oroligt här. Är det säkert på land eller? Ja. Då har man grepp. Man kan inte bara springa och hoppa eller? Nej, jag tror och kedjan kan man inte åka på. Knapp eller något. Man kan inte åka på kedjan. Nej. Ja, det är det jag tänker, att man kan hänga på varsin sida. Kan två av oss som testa är kopplade. Testa det då. Vänta, vilka är det som sitter ihop? Ja, om du hoppar ner på höger och jag var vänster, Sebbe. Ja. Ja, jävlar, det fanns så vi ska göra. Ja, så ska ni glida. Jaha. Och så glider vi efter ihop. Det här är ju hoppa! Varsin sida. Vilken sida ska jag på? Vilken? Ja, nej, snart framme. Nej, snart framme. Fy fan, Knut. Där kommer man inte förbi själv, alltså. Nej. Ja, ett, två, tre. Ett, nej, skit i den här. Avbryt. Ett, två, tre. Den är smal, alltså. Mm. Det var inte så smal. Ett, nu går det fort. Två, tre. Ett, kan man ta två, under vägen, tre. Kan man hoppa direkt ett, över där till två, höger? Två, tre. Där har ni bara. Ett, kanske. Två, tre. Ja, det går bra det här. Oj. Jag tror vi ska hitåt, va? Rakt fram. Ja. Här går bra. Åh, jävlar. Ett, två, tre. Ett, två, tre. Ett, två. Ett, två, tre. Två.
3. Ja. 1, 2, 3. Oh, vad långt det var. Okej, vänta, vänta, vänta. Alla fyra. Nu måste vi nog börja ruscha. Nej, men vadå? Hur fan gör vi det här? Ni hoppar ju över när den är längst ner. Då hoppar ni över och springer upp. Ja, vi följer med den liksom. Nu liksom. Det ser ut som att det är ojämnt då. Kan man fastna i de jävla stegen? Oh, fuck det här. Ja. 1, 2. Mm. Eller ja, när den kommer tillbaka. 3. Nu kör vi. Hoppa. Och så springer upp. Hoppa. Och så fortsätt, fortsätt, fortsätt. Hoppa. Fortsätt, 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 fortsätt. Oh! Hoppa. Oj. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oj, det var inte många berättare. 1, 2, 3. Jag sprintade. Ja, oh, Subway Station. Shaman. Checkpoint. 1, 2, 3. Nej. Jag avbröt det. Ja, men jag var inte redo. 1, 2, 3. Så. Vart är rädd? Här måste vi upp på taket, va? Ja. Åh, nej. No. Ja, men vi är bra med lasers. Varför står de still? Om en hoppar varsin då? Nej. Varför inte? Därför då drar man i varann. 1, 2, 3. Oj, nej. Vem? Jag tror att det var Gurra. Nej, vi missade. Vi når inte. Det är meningen. Det var jag som bara flög rakt upp och sen... Ja. Fan vad ni bra att åka ner till botten. Skit i det här. Fan vad ni har jobbat långt. 0 meter. Här börjar vi. Nej, men fy fan. Inte orkar man ju alltid där igen, eller?